I alla medieflödena så går det in i panelen för respektive site du ska använda den för. Här finns det nu tre olika flikar, ett som heter Twitter feeds, ett som heter Facebook feed och ett som heter Instagram feed. För Instagram gör man så här att man går in, väljer att logga in här och då fyller jag i mina uppgifter bara och sen så efter det är klart så väljer jag spara ändringar. Så är det färdigt. Och för Facebook feed, där är det lite annorlunda flöde. Här behöver vi först fylla i ett page ID eller ett användarnamn. Och det får man ju fram genom att gå in på en Facebook-sida. Och det som är efter facebook.com här lägger man in där. Och sen access token. Står det här, what is this? Kan jag klicka där. Så står det en step by step instructions här, hur jag gör. Och då följer man egentligen de här instruktionerna då. Och det här räcker med att du gör en gång för dig. Du kan ju sätta upp det på ditt eget Facebook-konto då. Så kommer det leda fram till att du får ett app-ID och en app-secret. Och de fyller du sedan i här. App-ID, app-secret och så klickar du Get My Access Token. Och den access-tokenen du får då lägger du in sen i det fältet då helt enkelt här. Och så väljer du spara, så är det sen färdigt. Vad det gäller Twitter feeds så är det lika enkelt som med Instagram där. Att du klickar här, du loggar in med ditt Twitter-konto, användarnamn och lösenord. Och sen så klickar du på spara ändringar så är allting inlagt och klart. Och då kommer flödena visas på startsidan. Lycka till!